nummer 436 i boken, sidan 83. Där står 100 grader och 40 grader. De är skrivna här på båglängden, där står det 100 grader. På båglängden där står det 40 grader. Det betyder alltså att det medelpunktsvinkeln till den bågen som är 40 och 100 på den här sidan. Frågan var den här vinkeln här, alfa, när de här två sekanterna skär varandra så här. Det som man då skulle kunna ta och göra, så det är att ta här från A till C, den som den finns, och kombinera den med en sån här, tvärs över, från A till D. Här är den från A till D utritad. De här medelpunktsvinklarna är skippade här för att det inte ska bli allt för råddig bild. Det betyder då att här, från C till D, alltså den här 40 graders vinkeln här, nu har vi tagit samma båge, men istället för att ta en medelpunktsvinkel så har vi gjort att det är en bågvinkel, att den har gått ända dit ut i periferin. Eftersom den här med 40 grader är riktig medelpunkten, så är den då 20 grader när den gått ända ut i periferin sådär. På samma sätt här på andra sidan. Den här bågen, A till B, den motsvarar en 100 graders medelpunktsvinkel. Om vi tar den ända ut i periferin, ända ut dit till D, som är ritat här med samma kord, den här AD-korden. Tada, tada. Då blev det halva den enda medelpunktsvinkeln. Halva 100 är 50 grader, där är den. Nu har vi en mycket snyggare bild här med mycket mindre streck i. Ännu snyggare blir det om vi sen tar och traskar neråt lite. Och gör på det här sättet att vi skippar också cirkeln. Kvar blir bara den här triangeln så här. I den så visste vi 50 här på utsidan. Här på insidan, här som det står beta, blir ju då en rak linje minus 50, alltså 180 minus 50. Beta blev nu 130, det där. Beta är 180 minus 50, det är 130. I den här triangeln så har vi också den där 20, som vi hade kommit på där, att det var halva 40. Och så den här alfa som var frågan. En triangel, då vet vi ju vinkelsumman 180. Så 180 minus den där, då fick vi alfa. Där blev den 30 grader. Liten och behändig.